nu får ni åka med mig. Ska jag försöka filma lite samtidigt som jag kör. I alla fall tills jag kommer ut på vägen. Jag vet inte hur bra det där syns, men det är småbarnshög. Sista lasset för i år. Eller vad kallar det? Ska bli skönt. Vi kör med dubbel bemanning. Men jag håller mig till min småbollspress. Och min skrammelvalv. Grejer innan vi kan börja köra. Här. Vi får faktiskt gå runt för att vi ska släppa ut midjan här. Den sitter ju fixerad där. Och då kör vi ut det lite. Den är invikt eller in, så att pressen går rakt, rakare bakom traktorn. Kan ni se det? Och nu fick vi köra igen. Har vi vikt över midjan. Och det man gör då, det är att förut satt du här. Och nu ska vi hit. Utan att klämma fingrarna. Så, nu har han låst. Kan han inte gå åt sidan. Jag ser här. En medarbetare i buren. Men det är ingen ape. Vet han aldrig. Nej. Vi staplar ju inte balarna. Så. Jag vet inte. Kallar man det på fastlandet också för apbur? Ja. Ja. Mer vanlig förekommande än badvagn. Ja. Men det är ju en kvarleva från när man staplade bålarna också. För då hade man en... Ja, man brukar prata om den som var ape i buren. Och det är den som fick stå och stapla. Ja. Ja. Finns faktiskt de som staplar efter bålkastare också. Men det är lite mer hardcore. Överkurs. Det är ju lite överkurs också, den anledningen att... Bålkastaren har kommit till för att du ska slippa ha en person i vagnen. Ja. Men tanken är att ni ska få följa med mig. Ja. Du kör ju. Ja. Det kommer att finna på det med. Se hörni, där. Ja, det är bra. Så det är lite kul. Det är lite kul det. Kul det här. Ja.
den där människan kan inte riktigt kameran någonstans. Nej. Det är lite kul, vi är på samma gärde och kör med två ekipage, det är lite kul. Ja. Men nu smiter jag in det så får ni smita med sambon. Yes. Och ja, ni får börja följa med i traktorn. Sen så tänker jag sätta kameran på pressen faktiskt. Dels för att jag kan inte sitta och prata samtidigt när jag pressar. Så det är mer motorvrål. Då håller vi tummarna för att vi kan ta lite basics också. Det här är ju till bollkastaren. Man ställer hastigheten, hur långt den kastar. Vi kommer inte alltid överens. Men vi försöker. Det är ju ett öga på framåt och ett bakåt. Det är liksom... Och se där. Kom, ställ på. Det är lite inkörning. Den här balarna får man ta hand om sen. Kan variera lite också när man har... startar upp. Man ska inte vara helt säker på att man har samma inställning när man kommer tillbaka. Ja, där ja! Så vill jag ha det! Lite hö också. Oja, jag är inte klar riktigt än, men jag får ta imorgon för att nu börjar bli lite sväckt i gräset, så nu skiter jag i detta, nu åker vi hem. Ja, och tar fredag kväll. Ja, men jag har inte så jättemycket, jag får städa lite efter han. Det raslar ju lite med den här på kuppen. Så att... Ja, och sen... Och sen så skjuter det sönder lite bal och det... Ja, och sen... Istället för att hon ska hålla på och krångla med det, jag sveper över den här storpressen, sen är det bra. Och som det syns på filmen, ja, jag tappar en del bal. Men det är lite, jag kommer inte riktigt överens med kastaren. För jag kan ha den inställd, och sen går det 20 meter, och helt plötsligt så ska balarna... Och helt plötsligt så ska de... Ja. Så att jag är inte riktigt vän med den här. Nej. Men det går rätt bra ändå. Det är ganska maxat långt. Okej. Så, nu ska vi i alla fall köra hem det här. Eller du ska. Jag ska köra hem det. Du ska köra Johnny Hjort hem. Ja. Sen tar vi fredag kväll. Ja. Jag börjar känna mig lite matt. Det börjar bli lite dunka skallen på henne. Ja, det gör det. Man hör... Det är hårdpressgunget. Man är nästan som man blir åksjuk när man kommer hem i soffan för att bara... Alla som har kört hårdpress vet precis vad vi pratar om. Och man, det är nästan så att man hittar en melodi i presskammarslagen till slut. Ja. Jag försöker motverka med en ljudbok. Men, ja. Men det här var allt från småbalskörning. Ciao! Hej då!